sista ordinarie matchminuten nu. Orlov till Dahlberg. Lanto. Gävle går för 3 poäng. Jonas Lanto vänder inåt. Lyfter mot Orlov. Och här kommer Larsson! Och här kommer 2-1! Erik Larsson gör 2-1 för hemmalaget. Och vilken fullträff av inhopparen. Det är ett otroligt läckert mål. Vi ser målet igen. Lanto lyfter. Orlov stannar upp. Och Erik Larsson på volley. Nu har du gjort väldigt många snygga mål den här allsvenska säsongen. Men här har vi ytterligare en kandidat. I alla fall till en, ja, ska vi säga topp 10-placering så här långt under säsongen. Erik Larsson bombar in 2-1 för Gävle.